Hallå där! Idag ska vi kika på en nyhet från Kingston som har gjort mitt jobb väldigt mycket enklare. Det här är verkligen någonting för dig som är fotograf eller filmare eller bara hanterar väldigt mycket lagring där hemma. Det här är Kingstons Workflow. Det är en lösning för att enkelt kunna koppla in många externa diskar eller SD-kort till sin dator. Det finns ju vanliga minneskortsläsare eller dockningsstationer som man kan använda sig utav, men det här tar det till en helt annan nivå med Kingstons Workflow. Det gör det väldigt mycket enklare att koppla in många SD-kort, många hårddiskar till datorn på en och samma gång. Här är själva basstationen som jag tänker vi börjar att kika på. Det här är ett ställ som passar alldeles utmärkt på ditt skrivbord. Du kopplar in den här basstationen med USB-C-kabel till datorn och strömadaptern som följer med. Men nu till det intressanta med den här basstationen. Här har du fyra hål och i botten av de hålen så har du en liten USB-C-kontakt. I de här hålen i basstationen så kan du sätta i en liten hubb så att du kan koppla in nästan vad som helst till din dator. Den här lilla hubben följer med basstationen och på den sitter en USB-A-kontakt och en USB-C-kontakt. Du kan koppla in fler sådana här hubbar till basstationen för det finns plats för fyra stycken totalt. Det finns tre olika varianter av de här hubbarna. Det är ju den som följer med basstationen med en USB-A-kontakt och en USB-C-kontakt. Sen finns det en med plats för två stycken vanliga SD-kort och en med plats för två stycken micro-SD-kort. Det fiffiga med de här små hubbarna är att du kan använda dem som vilken annan minneskortsläsare som helst. Behöver du till exempel koppla in ett SD-kort till din laptop som inte har något uttag för just det, då kan du bara ta med dig en sån här liten hubb och koppla in den med en vanlig USB-C till USB-C-kabel som följer med de här små hubbarna. Det funkar självklart att koppla in de här hubbarna med en vanlig USB-A till USB-C-kabel, men du kan ju få lite lägre läs- och skrivhastigheter då. Så med Kingstons Workflow så kan du koppla in totalt 8 stycken SD-kort till din dator via bara en USB-C-kabel. Det är en väldigt mycket enklare lösning än att ha en USB-hubb och en massa olika minneskortsläsare. Det är riktigt imponerande att det är så pass enkelt. Alla SD-kort dyker upp som vanligt på både Windows och Mac. Överföringshastigheten är också riktigt bra. Kingston Workflow har stöd för USB 3.1 Gen 2 och det betyder att du får överföringshastigheter på 10 gigabit per sekund. Här på Inet så använder vi Kingstons Canvas React Plus minneskort och de har en läshastighet på 285 megabyte per sekund. Och även med så pass snabba minneskort så kan man läsa från fyra stycken samtidigt i maxhastighet med Kingstons Workflow. Det gör det ju väldigt enkelt att föra över allt innehåll till din dator utan att behöva vänta länge. Det här gör ju att du kan spela in A-roll, B-roll, kanske lite screen capture på tre separata minneskort. Föra över dem till datorn samtidigt medan du bara hämtar lite kaffe. Det här sparar ju väldigt mycket tid i det långa loppet och jag tycker verkligen du borde spana in Kingstons Workflow om du, precis som vi på Inet här, hanterar väldigt mycket extern lagring. Du hittar länken till basstationen och de här små hubbarna nere i beskrivningen. Nu ska jag gå och föra över allt det här till min dator medan jag hämtar lite kaffe tror jag. Cappuccino tror jag det får bli den här gången. Vad brukar du dricka på jobbet? Lämna en kommentar med det här nere. Hoppas du gillar den här snabbtitten på Kingstons nya Workflow. Gjorde du det så får du jättegärna lämna en like och glöm inte att följa oss här så missar du inga videos.